Sådär, jag skulle visa ett alternativt sätt att beräkna den här additionen. Så jag tar och skriver med grön penna här då. Jag skriver om mitt tal 1 plus 3 femtedelar adderat med 2 tredjedelar. Sådär. Jag kan ju börja med att göra den här ettan till femtedelar. Så en, det är detsamma som 5 stycken femtedelar adderat med 3 stycken femtedelar adderat med 2 stycken tredjedelar. Sedan slår jag ihop de här två termerna som innehåller femtedelar. Så då får jag 5 stycken femtedelar plus 3 stycken femtedelar. Det är detsamma som 8 stycken femtedelar adderat med 2 stycken tredjedelar. Sedan så måste jag göra det här, de här båda bråktalen liknämniga eftersom jag vill addera. Och då måste jag multiplicera första bråket här med 3 för att göra det till femtondelar och multiplicera det andra bråket här med 5 både upp och ner. Sådär, nu ska vi se. Nu hade vi grön penna och grön penna hade jag där. Så då får jag 8 gånger 3. Det blir 24 stycken femtondelar adderat med 2 gånger 5. Det är 10 stycken femtondelar. Så jag får här då 24 adderat med 10 genom 15 som är naturligtvis då 34 femtondelar. Samma resultat i båda fallen.